Då var vi live igen. Hjärtligt välkomna allihopa ikväll som har valt att koppla upp er för att lyssna på Caroline Arsini när hon berättar och lär oss mer om sjukdomar och farsoter och liknande hemskheter förr i tiden. Men innan dess så tänkte jag ge lite tips. Tyvärr är vi fortfarande stängda på museet och kommer kanske vara så ett litet tag till framöver. Men vi jobbar på för fullt ändå. Och vi har ett par föreläsningar till bokade. Den jag vill pusha lite extra för idag är den 25 mars. Då har vi Martin Rundqvist på besök, arkeolog som har varit hos oss innan och berättat om utgrävningarna i Östergötland som han var med om förra året. Men den här gången ska han hålla en riktigt spännande föreläsning för oss där han ska lära oss allt om vändeltid. Så den som har några frågor om vändeltid så koppla upp er den 25 mars klockan 19.00 så får ni svar på alla era frågor. Sen har vi påsklov som vi kommer köra digitalt också. Det kommer finnas jättemycket kul både för stora och små. Så där råder jag allihopa som har lite påskledigt att titta in på vår Facebook-sida. Så får ni se vad som händer där. Och första tisdagen i april, precis efter påsk. Så är det andra avsnittet av Dåtidsredaktionen. Som naturligtvis gästas av Jonathan Lindström. Som har hjälpt oss att ta hand om det. Så det är lite av saker som kommer hända här framöver. I övrigt så håller vi väl tummarna för att vi snart ska kunna öppna upp museet igen. Och då lovar vi att berätta det stort för er allihopa. Men vi vet inte riktigt när. Utan vi ser fram emot den dagen. För er som undrar när allting händer som inte kommer ihåg vad jag har sagt nu. Gilla oss på Facebook. Följ oss på Facebook eller Instagram så får ni all den informationen. Det kan vara ett bra tips. Så slipper man hålla allting i huvudet. Men. Caroline, nu verkar det rulla in folk som bara den. Men vi kanske ska presentera dig först och främst. För er som inte känner Caroline så är hon osteolog. Hon jobbar för arkeologerna i Lund som är en del av statens historiska museer och är riktigt duktig och har jobbat i massor av år. Så där finns det svar också på alla frågor som rör osteologin hos Caroline. Vi har haft henne grävandes här i Gamla Uppsala till och med. Så för oss är det extra spännande att hälsa just dig välkommen hit idag. Så varsågod Caroline, ordet är ditt. Ja. Tackar. Ska vi se här. Ja. Då så. Ska vi se. Jag heter alltså Caroline Arsini, arbetar som osteolog och det har jag gjort sedan 1984. Det blir massor med år och jag har också analyserat väldigt mycket benmaterial både från brandgravar och från skelettgravar. Det rör sig om mer än 15 000 individer i alla åldrar och jag tycker det är ett jättespännande yrke jag har. Man kan säga så mycket om människorna för länge sedan i alla möjliga sammanhang. Och idag så tänkte jag skulle förmedla lite grann om hälsa och sjukdom som är ett av mina favoritämnen. Framförallt hälsa, även om det blir mest sjukdom jag berättar. Men det säger också någonting om hälsan faktiskt, den goda hälsan. Det man kan prata om och det man kan berätta om det är vilka sjukdomar som har grasserat när man tittar på till exempel infektionssjukdomar. Man kan också se hur vanligt förekommande de var. En del sjukdomar är akuta och lämnar inga spår i skelettet som är synliga för mig. Men man kan via DNA spåra dem. Och en väldigt liten del av alla de sjukdomar som jag kan se i skelettet är dödliga. Alltså de har helt enkelt lett till en snabb död.
Och det som jag brukar då prata om, det är möjligheterna till att lindra och bota. Vilka förutsättningar hade man? Vilka möjligheter hade man? Ganska stor del av det material som jag har analyserat som är skelettmaterial, för det är där man framförallt kan se spår efter sjukdomar och skador. Det är från medeltiden och vikingatiden. Längre tillbaka i tiden är materialet lite mer magert. Det är lite färre skelett. Och när man då ser på sjukdomar och skador så funderar man ju mycket på vilka sociala skyddsnät hade man på den tiden. Om man går långt tillbaka i tiden. Vi är ju så vana vid att vi har alla möjligheter. Allt ifrån sjukvård till att vi får ekonomisk ersättning och på alla sätt och vis blir de omhändertagna. Den andra biten som man funderar på, det är när det gäller epidemier. Vilka möjligheter hade man innan man visste vad det var för sjukdom att hindra spridningen av sjukdomar så att det blev epidemier? Och sen så brukar jag också fundera mycket på hur var skillnaden mellan de som hade det fattigt och de som var välbeställda. Jag tänker ta upp dessa fyra tema. Det ena är trauma. Det är ledproblem. Det är det metabola syndromet. Och det är infektioner. Och jag kommer röra mig framförallt i sen vikingatid, medeltid. Men jag kommer också tala om en del av de farsoter som drabbade Sverige och våra trakter långt fram i tiden. Jag börjar med trauma. Egentligen den enda möjligheten när jag kan säga att någon har dött av det som jag kan se på skelettet, alltså den skadan. För sjukdomar kan man ju ha dött av många komplikationer, men man kan inte med säkerhet säga att det var det som var dödsorsaken. Men just när det gäller trauma, nu är det frågan om jag har inte gjort det här förut. Kan jag peka? Ja, det kan jag. Roligt. Då ser man här i den här sammanhanget en person som har varit ute i strid och fått stort hugg i huvudet. Man kan se här att den personen har man verkligen velat omintetgöra. För man har även huggit av honom huvudet. Det är bakdelen av huvudet här ni ser. Som de har huggit i. Och först har man huggit honom mitt uppe på antagligen. Sedan snitt här. Och sedan när han har hamnat på marken. Förmodligen så har man huggit av honom huvudet. Och det ser man också här på andra halskotan. Jag brukar tänka, klarar då en del av dem som har fått såna här skador sig? Alltså klarar de sig? Kan de överleva? Och då har jag den här personen. Det här är inte ett huvud, men jag ser att det här är en underarm. Och den här underarmen så har han fått ett hugg där nere vid handleden. Men som ni ser här så sticker det ut en del ben och det är lite grann liksom upphöjt på det här området. På att den här personen efter det här hugget överlevde 2-3 veckor. Det har helt enkelt att läka. Sen har han antagligen blivit uttagen i strid igen eller också varit undervistig nog att ge sig ut på egen hand. Och den gången så klarar han sig inte. Och har de huggit honom i knät. Så det här är hugg i knäleden. Och ni ser här. De har huggit av honom med knäskålen. Det har han naturligtvis inte överlevt. Och det är så här jag tänker mig. Att den här personen. I sin första skada. Där ser ni hugget i armen. Och så har de har fått hugg i huvudet. Som sagt så är det så att även de ganska kraftiga och våldsamma skador har man överlevt. Och här ser ni då en person som har ett stort hugg i bakhuvudet. Men ni ser också att det är en hål som är mindre än det första delen, alltså det första hugget var. Och det tyder på att personen i fråga har överlevt och skadan har läkt. Här har han 3 hugg i huvudet. Och jag vet ju inte om de här huggen har kommit samtidigt eller om de har kommit efter varandra. Men han har också överlevt.
likaså den här som har en otroligt våldsam smäll ena sidan. Det här ser man på insidan av kraniet. Då ser man att det har varit en infektion. Men förmodligen så har de inte gått igenom den tjocka hjärnhinnan. Och därför har skadan varit mindre. Men ni ser det ganska rejält. Dels är det ett hugg här. Och sen så har den här... delen också skadats. Kanske av något vast med flera olika piggar. Och likaså den här mannen då som har ett rejält hugg i bakhuvudet. Som har resulterat i att skallen har spruckit på flera olika ställen. Men han har också överlevt. Från Linköping. Från 1700-talet gick jag igenom ett relativt stort material. Där fanns faktiskt inga huggskador. Vid den tiden så har nog de flesta personer som har varit i strid drabbats av skador med skjutvapen. Och här kan vi se då en person som har fått en kula i axeln. Vi ser kulan sitter fortfarande kvar. Och det är läkt benet runt omkring här. Den har suttit där ett bra tag. Och man kan se på överarmen här, lite skrovlig på själva skulderbladet. Så kulan har alltså helt enkelt varit inne här och skadat själva ledkapseln. Han har ju naturligtvis haft oerhörda svårigheter att kunna röra armen, men överlevt en bra tid. Man funderar ju naturligtvis mycket på vilka möjligheter hade de att hjälpa de som råkade ut för olika typer av trauma. Till exempel ett lårbensbrott. Ett lårbensbrott är ju ganska kraftigt. Och det kräver ju egentligen att man lägger personen i sträck. Och den typen av behandling, den kommer på 1300-talet. Innan dess så kan man bara spjälka benet, alltså lägga det så att det läker. Och då läker det ofta omlott. Men här kan ni se, här benet är mycket kortare än det andra och lite krumpt. Här har personen haft en fraktur, förmodligen i relativt unga år. Medan här då ser man en spåren av frakturen, men det har också läkt. Också resulterat i en förkortning av benet. Idag så är det ju så att när man blir gammal, 70-80 år, framförallt uppåt 80-årsåldern, så händer det ju med jämna mellanrum att ens äldre anförvanter, man får höra att ja, den personen föll och så fick den en lårbenshalsfraktur. Och det beror ju ofta på att skelettet är lite urkalkat. Och personen kanske får en liten hjärnblödning, snubblar på en liten mattkant och faller. Och så är benet skört och så går själva lårbenshalsen av. Och här ser vi då en person som har fått en lårbenshalsfraktur. Så att lårbenshalsen och leden har aldrig vuxit ihop. Utan det har varit separat delar. Men den har överlevt. Och när det gäller då behandling så kan man se att den här personen har en skada i knäleden. Fått en fraktur strax ovan knäleden. Här försökte man hjälpa honom genom att binda upp benet bakåt. Och få det till att läka. Och det gick ju bra. Det läkte även om det är med en kraftig felställning. Det stora problemet var att när det väl var färdigläkt så kunde personen inte, som är en man, han kunde inte rätta ut benet. För att knäskålen hade ju också vuxit fast i det läget. Så han fick ju resten av livet gå med benet ut bakåt. Det var inte så bra behandling. Och det här är exempel som jag inte förväntade mig kanske att finna. Det är också 1700-tal och det är Linköping. Och det här ser man ju två frakturer som inte har läkt så väl. Och nu är vi ju framme i en tid när det börjar komma medicinsk kunskap och det finns läkare i städerna. Här ser ni att det har läkt en väldigt kraftig förkortning och infektion. Och den här personen har fått på båda skenbenen och gått av. De har ju läkt väldigt illa. Så det har ju varit stora svårigheter att gå för den här personen. Då
är de vanligaste frakturerna hos äldre personer. Det är handledsfraktur, framförallt hos kvinnor. Och det är lårbenshalsfraktur. Och det är kotkompressioner. Och alla tre beror på att när man blir äldre så blir också skelettet urkalkat. Och den första frakturen som uppstår om man har otur är den här handledsfrakturen. Man faller, tar sig för med handleden och så får man en fraktur. Sen när man blir lite äldre då, 70-80 år kanske, kommer de här lårbenshalsfrakturerna. Det har också läkt, men det har varit ganska rejäl. Och sen när man blir riktigt mycket äldre kommer kotkompressionerna. Det är ett ganska nytt fynd. Det påträffades i Vreta kloster. Vi grävde där 2019 på hösten. Man trodde att det kanske var en pestkyrkogård. Därför att gravarna låg så glest. Och man skulle lägga ner en ledning. Och när man drar för den här ledningen så dyker det upp någonting som man inte alls förväntar sig. Nämligen ett drygt 70-tal gravar. Och möjligheten för oss var att vi fick gräva ut de gravar som hade skadats. Dels av plogen och dels av den här ledningsdragningen. Och bland de här gravarna så påträffades någonting mycket exceptionellt. Jag har aldrig sett det förut och jag vet bara att det finns några få exemplar i England. Jag har varit i kontakt med kollegor där. Och då kan ni se, det här är en överarm hos ett litet barn, ett spädbarn. Ungefär 2-3 veckor gammalt. Och här ser ni då andra benet som är ut mitt på. Och hur har då den här frakturen uppstått? Ni ser att den har läkt, benet är förkortat och lite böjt. Jo, i samband med förlossningen. Det är alltså ett bra exempel på en skicklig barnmorska. Barnet har förmodligen suttit fast innanför bäckenet. Det har inte vridit sig så som det skulle. Och hamnat med ena axeln bakom ena bäckenfogen. Och för att få ut det då så krävs det att barnmorskan eller jordemoren som det hette då på den tiden vrider lite granna på barnet och sen lyckas försöka få ut armen. Och det har hon lyckats med här. Så barnet har överlevt och sannolikt modern också. Men sen har det ju dött av någon helt annan anledning. Men det har överlevt minst 2 veckor med den här överarmsfrakturen. Den här typen av fraktur förekommer idag också men mycket, mycket, mycket sällsynt. Det brukar, om barnet sitter fast och man måste göra den här speciella manövern och vrida på barnet, så brukar det vara nyckelbenet som i första hand får en fraktur. Men i det här sammanhanget så var det då överarmsbenet. Så vi ser även frakturer hos barn. Och här ser vi då också ett barn som har en fraktur på ett lårben. Och det enda man kan se egentligen är att benet är för kort. Möjligtvis något, framförallt för kort. Det här barnet däremot har fått brutit båda armbågarna. Så båda armbågsbenen har brutits av. Det är ett normalt, ni ser att de är krokiga och smala. Andra skador som man kan se på skelettet, det är till exempel på tänderna. Och man vet ju att idag så händer det med jämna mellanrum att folk, framförallt barn då, cyklar i kull och så slår de ut sina mjölktänder. 4-5 års åldern. Eller också så slår de till mjölktänderna så att de helt enkelt skjuts uppåt i käken. Och när det händer, då har förmodligen, eller med stor sannolikhet, har den permanent tandens anlag kommit och börjat lägga sig bakom den mjölktanden. Och när den då får en smäll så skadas det här anlaget. Den märket blir kvar på tanden resten av livet. Andra som också händer då och då, men väldigt, väldigt sällsynt, är att man råkar slå av en tand. Och det ser ni här, det är en visa som har gått av tanden. Och det har då skett när personen är ganska ung och pulpan är ganska öppen. Det har resulterat i att här har vi fått en inflammation. Det har gått upp bakterier
i käken. Här är ett barn ifrån Jönköping. Och vi förstod inte riktigt vad det var från början när vi såg det. Kunde liksom inte riktigt koppla ihop det. Men ni ser här att här är en underkäke. Och här ser ni den här cirkeln som man kan se på underkäken. Passar precis på den här utväxten, benutväxten på revbenet. Nyckelbenet. Så att nyckelbenet har helt enkelt suttit fast i underkäken. Jag grubblade ju länge på vad det här kunde vara, vad orsaken kunde vara bakom. Och en möjlig förklaring skulle kunna vara en mycket kraftig brännskada som hos det här barnet. Det vill säga det har blivit helt och hållet halsens hud. Och det har resulterat i att barnet har liksom haft en... Käken har inte riktigt gått att stänga ordentligt. Och då har det också kommit i närheten av nyckelbenet. Det har varit liksom nedåtlutat mot halsen. Det skulle jag kunna tänka mig det som är förklaringen. Barnet hade ganska mycket karies. Och tänderna var ju inte alls slitna. Så de har inte gått emot varandra. Från överkäke och underkäke. Här är ett annat barn från Linköping. Det har också råkat ut för någonting hemskt. Vi tror att det är en fraktur här på underkäkens led. Det resulterade i att underkäken helt enkelt växte samman med skallbasen. Vilket har resulterat i att barnet inte kunnat öppna munnen. Och vi har gjort bedömningen att det här har varit så här i alla fall i en 4-5 år kanske. Ni ser här att tänderna står åt lite olika håll. De har liksom inte kommit emot varandra. Det har inte blivit något slitage. Personen i fråga var omkring 8 år när den dog. Och den har nog fått leva på flytande föda under dessa år. Här är en bit av en skalle från ett barn. Och då kan ni se här i ögonhålan är det 2 håligheter. Man ser dem på insidan här också. När jag såg det här så tyckte jag att det var väldigt hemskt. Jag tänkte att ögat måste ju ha definitivt skadats kraftigt. Men jag har ju under hela min tid sedan jag började jobba med skelettmaterial samarbetat mycket med medicinsk expertis. Så jag tog den här till några läkare på lasarettet i Lund och frågade och diskuterade om vad det här kunde ha inneburit för men för den här individen, det här barnet. Men då sa de att ögat kan faktiskt ha klarat sig för att det glider undan. Och sen berättade de den ena hemska exemplet efter det andra med stickor i ögat och så vidare. Så att ja, efter det så fick jag en annan syn på det. Skulle kunna faktiskt ha klarat sin syn. Det man ser på insidan här är att det faktiskt inte blivit någon infektion alls. Utan det har läkt väldigt fint, även om inte hålen har läkt ihop. Då kommer vi in på ledproblem. Ledproblem är ju jättevanligt i våra tider. Framförallt när man kommer upp i åren. Kanske i alla fall... Ja, mellan 65 och 70 då börjar ju lederna bli stela hos en del av oss, inte alla. Och en av de vanligaste ledförändringarna i skelettmaterial och hos oss också idag, det är det som kallas för artros. Och det ni ser här det är att benet är helt blankt som en elfenbenstruktur. Det beror på att brosk som har skyddat själva ledkapseln och leden, det är helt bortnött. Och går det så här långt så kan det bli, det kan ge problem. Men det behöver inte göra det. Men oftast får de bekymmer. Under en tid i alla fall. Och en hel del av dem som får de här problemen. I alla fall i knä och höft. Man får ju en reser då. Man får en ny höft eller ett nytt knä. Eller en del av leden i alla fall. Däremot så är det inte alls
samma sätt om man får det i armbåg och axel. Då får man nog stå ut med det resten av livet. Orsaken till de här ledproblemen kan vara antingen ren ålder. Eller också finns det ärftliga dispositioner och det finns också skador och sjukdomar som personen kan drabbas av när den är yngre. Här ser ni till exempel en två höftleder som är helt normala. Ni ser här att de ser helt annorlunda ut. Det beror på att den här delen av leden, den växer, den är ju lös när man är barn. Och sen när man närmar sig 20 års åldern så växer den fast. Men i tonåren så kan det helt enkelt hända så att själva kontakten mellan ledkulan och halsen blir så dålig så att själva ledkulan glider. Vilket resulterar i att man får en felställning. När man får en felställning resulterar det också i att man får trås mycket tidigare ålder. Med såna här artroser så brukar det också i många fall följa någonting som heter Heberdéns knutor. Och det kan man ju se hos en del av ens gamla mor- och farföräldrar. Så kan man se att fingrarna är lite knutiga. Det kan vi också se här på skelettet. Vi ser de här knutformationerna på fingerbenen. Och här ser man också en förslitning i tummens led. Sen så har vi då ryggar. Det här är någonting som vi kallar för disch. Och det drabbar även något yngre personer. Alltså kanske rent av i 40-årsåldern. Och det är förknippat oftast med ett rätt så välmående liv. Man har sett det i en ökad frekvens bland annat på de som fick sina gravar på kloster. Det vill säga de som hade råd att betala. Och som hade levt ganska gott. Och då blir det på det här sättet. Den blir en förbening av 4 koter eller mer. Och det blir helt stelt. Och sen så kan man också se då. Förekommer att en person kanske får en så kallad luxation. Alltså att axelleden hoppar ur led. Eller i det här fallet en höftledsluxation. Att höften hoppar ur led. Och det sker ju ofta i samband med förlossningen om det inte är någon annan typ av skada. Så sker den här höftledsluxationen när barnet är litet. I leden kan man också drabbas av någonting som heter gikt. Det är urinsyra som utsöndras. Och det sätter liksom de här, såna här små håligheter i stortons led. Det här är ofta förknippat med en hög konsumtion av alkohol och köttprodukter. Det ska också sägas att det förekommer idag hos personer som medicinerar, till exempel mot högt blodtryck och så vidare. Så det är inte alltid på något sätt förknippat med alkohol. Men det här är ju innan man har den typen av medicinering. Så att det här är säkerligen en sorts välbärgade sjukdom, de som hade möjlighet att dricka mycket gott vin och så vidare och äta köttprodukter. Jag hittade eller ser spår av det framförallt hos äldre män, eller män i alla fall i 50-årsåldern, även om det förekommer hos kvinnor också. Och det är mer vanligt på kloster än i vanliga kyrkogårdar. Och det kan ju också vara det att det är förknippat med de personer som hade råd att köpa sig en plats. Och så här brukar gikt karakteriseras. Den som drabbas av gikt kan vakna på morgonen vid 4-5 tiden. Och det är såna fruktansvärda smärtor i stortån. Det gör så ont så att man kan inte ens ha täcket på sig. Kanske inte ens ett lakan. Om någon kommer in i rummet och golvet skakar så gör det fruktansvärt ont. Och det håller på i ett antal timmar och sen släpper det. Och så tänker personen, oj vad skönt, äntligen det gick över. Men nästa dag, nästa morgon är det samma problem igen. Ja,
tänkte jag tala om någonting som vi kallar metabola syndromet. Det är ju någonting som är förknippat med vår tid i allra högsta grad. Metabola syndromet är ju då en, kan man säga, det är en störning i själva ämnesomsättningen. Inte störning på det sättet att det, men det är en förändring i själva ämnesomsättningen i alla fall. Och reder ibland till diabetes, hjärt-kärlsjukdomar. Och de metabola syndromet räknas in under också de som vissa cancerformer. Det är ju någonting som vi definitivt förknippar med att vi blir idag äldre. Även om man blev gammal förr i tiden också. Och att man har det gott ställt. Vi äter gott och vi rör oss alldeles för lite. Har vi då sådana spår även förr i tiden? Man tänker ju att människorna rörde sig mycket, mycket mera. Det fanns inte tv och andra stillasittande arbeten på samma sätt. Man var konstant i rörelse. Men faktum är att det metabola syndromet, spår efter det, fanns även länge tillbaka i tiden. Här har vi då ett fall av cancer. Och det ser man genom att man har en nybildning och en destruktion samtidigt av benet. Här är på insidan av höftbenet. Så här ser det ut på nära håll. Och här har vi också på benen. Här är också en person, en kvinna, som har haft cancer någonstans inom mjuk vävnad. Och sen så har det då resulterat i metastaser, dottersvulster på olika ställen i skelettet. Cancer är inte särskilt vanligt förekommande, eller rätt sagt, det är mycket ovanligt förekommande. Men nästan alla större material som jag har analyserat har något fall av cancer. Det finns även hos enstaka barn. Den andra delen i det metabola syndromet är ju då när vi får helt enkelt förkalkningar i våra kärl. Och det tänker man att det skulle man väl ändå inte kunna hitta i skelettmaterial. För det är ju inget som har med skelettet att göra i sig. Men när jag vid ett tillfälle skulle analysera ett relativt stort gravmaterial från Åhus, så låg det materialet, det var personerna var begravda på en kyrkogård med sand. Så att det var väldigt lätt att rengöra skeletten. Så vi gjorde inte rengöringen i fält, utan vi tog in dem som de var. Och när kroppen ligger länge i jorden och det skall och alltihopa förmultnas och skallen ligger i en hyfsad position och inte går sönder, så fylls den med sand eller jord. Och i det här sammanhanget så var den ju fylld med helt lös sand. Så när jag kom in på laboratoriet och tömde den på sand, så dök en sån här liten krumelur ut. Och jag hade ingen aning om vad det var. Men jag gick in till en kollega som tittade på det i mikroskop. Och som sa att jag undrar om inte det här är någon sorts förkalkning, Caroline. Var har du hittat den? Ja, jag har hittat den i ett kranium som var ganska komplett. Förkalkning tänkte jag, undrar vad det kan vara. Men jag ringde en neurokirurg i Lund och sa att jag har hittat någonting som jag undrar om det skulle kunna vara en förkalkning. Jaha, sa han, var har du hittat den? Ja, jag har sett den i den lilla ut från ett kranium. Sa han, hur såg den ut? Ja, sa den, är ju liten och krum. Ser den ut, sa han, som en intorkad, kokt idealmakaron? Ja, så ja, precis så ser den ut. Ja, den sitter på ett speciellt ställe i hjärnan. Ett av halskärlen som går upp, så gör den en krumbukt. Ser ni här? Den så kallade karotsifonen. Där från kommer den här kalkningen. Jag har hittat det hos drygt 20-tal individer ifrån Skänninge och från Åhus. Både män och kvinnor. Samtliga äldre.
Jag var ju väldigt intresserad av att ta reda på om man kunde säga någonting mer om de här förkalkningarna. Så jag kontaktade en neuropatolog och hon gjorde så att hon helt enkelt löste upp förkalkningen. Och innanför denna så påträffades helt enkelt det intorkade blodkärlet. Det är det ni ser här. Ser man de olika skikten av kärlet. Så att den här förkalkningen har lagt sig som helt på insidan av kärlet. Och då liksom gjort det helt stelt helt enkelt. Och då funderar man ju naturligtvis på om har haft någon betydelse för personen. Och ett par av de här personerna som jag har påträffat förkalkningar hos har haft någonting som man kan likna vid att det har varit ett stort tjockt lager av tandsten bara på den ena sidan av tänderna. Och det skulle kunna vara orsakat av att personen i fråga har blivit helt enkelt halvsidigt förlamad av en hjärnblödning. Och när den har inte kunnat, helt enkelt inte kunnat rengöra tänderna efter när den har ätit med tungan, därför att det har varit förlamad helt enkelt. De här förkalkningarna som ni ser här, vad jag känner till så är det alltså inte påträffat i andra sammanhang annat än ett fall i ett vikingatida fall på Gotland. Men i övriga delar av världen så har man alltså sett förkalkningar vid lårbensartären och man har sett det i magen men inte just i hjärnan. Så de här är ganska unika. På tal om just det här med förkalkningar och metabola syndromet. Så när jag kontaktade kollegor och forskare så var det en som skickade den här bilden till mig. Och detta är en kinesisk prinsessa. Just nu har jag glömt hur gammal hon är, men det är flera tusen år i alla fall, om det är 2000 år gammal hon är. Och hon påträffades i, jag tror inte att det var vatten utan det var något fuktigt utrymme. Så när man påträffade henne så var hon helt mjuk. Alla leder gick att röra och kroppen var helt enkelt mjuk. Och ni ser, hon är ganska kraftig. Och det man då bland annat kunde se var just förkalkningar. I det här fallet i hjärtats kärl. Och man kunde också i magen på henne påträffa, eller man hade påträffat olika örter för just kärlkramp. Så att man kunde liksom koppla det här att hon hade verkligen haft besvär av sina förkalkningar. Och jag tror här att det är då en kollega som tittade på detta. Och här ser han då hittat förkalkade kärlet helt enkelt. Går vi över till infektioner. Och det finns ju infektioner som lämnar spår i skelettet och det finns infektioner som vi inte kan spåra annat än eventuellt med DNA. En av de infektioner som sätter spår i skelettet, det är tuberkulos. Och tuberkulos är ju en gammal sjukdom som har funnits med oss i flera tusen år. Och i det här fallet så ser vi då ett barn ifrån Helsingborg, från medeltid. Och där ser vi att det här är alltså från halsryggen neråt. Och man ser här att nedre delen av bröstryggen och ländryggen, rakotkropparna, helt och hållet smält ihop. Att det har blivit en puckel helt enkelt. Annars brukar ju pucklarna sitta lite högre upp i bröstryggen. Barnet är omkring 7 år när det dör. Och det har säkerligen fått ligga till sängs under en längre tid, sista delen av sitt liv. Här är ett annat fall från Linköping. Och det här har då inte bara gått själva kotkropparna, utan det har även varit en så kallad multipel tuberkulos. Så det har lämnat spår i skulderbladet och på nyckelbenet och skenbenen. Den här mannen, han hade väldigt otur. Han fick nämligen tuberkulos dels i lungan. Jag påträffade ett så kallat benad liksom förkalkning från lungan, men också på
som ni ser här att hans ena knä är helt ätet av infektionen. Och ni ser här att liksom den, ni ser, själva ledytan är helt borta. Benet har varit helt snett. Så han har ju inte kunnat använda det, inte kunnat gå på det. Tuberkulos ser vi kanske i 1-2,5% av befolkningen. Därför att det mesta av tuberkulosen det sätter spår i, eller det sätter sig i lungorna, eventuellt i tarmar och mage. Och personen dör innan det kanske kommer till skelettet. Den andra sjukdomen, infektionssjukdomen som vi ser i materialen, det är ju lepra. Lepra är tyvärr en sjukdom som också, som precis som tuberkulos, fortfarande finns idag. Över hela världen kan man säga. Mest i Asien, Afrika, Sydamerika. Men det kommer även fall till Europa från de här områdena. Så att den finns på flera olika ställen. Men de dominerande platserna är Asien och Sydamerika. Och lepra är ju också en väldigt gammal sjukdom. Till Sverige kommer den förmodligen under järnåldern. Jag har ett fall från någon gång mellan 70 och 500 efter Kristus. Sen är det ju så att vi använder framförallt kremering som begravningsskick. Och då kan vi inte spåra den. Och sen så dyker den upp igen under vikingatid. Och då med en rejäl hastighet. Så på 1000-talet så finns den på flera olika ställen i Sverige. Och lepra är en sjukdom som går att bota precis som tuberkulos. Så kommer personen innan det har blivit illa så kan den ju bli nästan helt återställd. Ser ni en pojke som då har haft ganska rejäla förändringar i huden. Sätter sig först i huden. Sen har han blivit behandlad och så ser han ut på det här sättet. Men den här personen skulle ju behövt komma mycket, mycket tidigare med sin älska eller lepa. Där ser ni att där är fingrarna helt tillbakabildade, likaså tårna framme vid näsan. När jag gick i skolan, vilket är länge sedan nu, då fick man ju lära sig att de spetälska tappade fingrar och tår. Det är en myt, kan jag säga. Det gör de absolut inte. Men benet tillbakabildas. Så om man tittar riktigt nära här på bilden så kan man se att det sitter små bitar av naglar. Benet resorberas och drar sig tillbaka. Så det blir ju som att man tappade fingrar och tår. Men de trillar aldrig av utan de bara tillbakabildas. Och den personen som har lepra får också ett annat problem. Det är att benet runt näsan förtvinar och runt överkäkens fyra framtänder. Och då kan ni se här, de hänger liksom nästan löst. Och man kan se här att de blir grunda, de hålor, alveoler, där de här framtänderna har suttit. Och sen får man ju då tvinningar av, i det här fallet, tårna. Det kan också resultera i att man får så kallade klofingrar, att senan blir förkortad. Vad gjorde jag nu? Du får hjälpa mig Linda här. Om du tänker. Nej, nu kom det. Okej, okay, bra. Och spetälska eller lepra sätter sig också i näsans botten. Personerna i fråga får illaluktande andedräkt. Och under medeltiden så hade de ju en klocka som de skulle ringa i när de närmade sig folk. Dels för att man inte ville att de skulle komma i närheten. Inte för att man kände till att det smittade. Men man hade väl en aning om att det där kunde man få. Men hur visste man ju inte. Och då kan man se här på näsan, i näsans botten. Så kan man se att benet är helt enkelt upplöst. Den där lilla benpappen. Som om ni känner er under näsan så känner ni att det finns en bentapp, men den är försvunnen här. Och det här är alltså det äldsta fallet vi har, det är från Halland. Där ser ni de här förändringarna i näsans botten. Och ni ser att den nästippsbenet är borta. Den här graven var den enda graven
på ett gravfält där alla andra var kremerade. Och hon, den kvinna, halvsatt och hennes kropp var placerad ovanpå en brandgrav. Och ovanpå henne var det också en brandgrav. Så hon är den enda då som inte är kremerad på det här gravfältet. Och det kan man ju fundera på och spekulera kring. Beror det på att hon kommer någon annanstans ifrån där man har ett annat gravskick? Eller blev man rädd för henne och därför inte kremerade henne, inte lät henne få den typen av begravning som andra fick? I det här fallet så kan man se att man har gjort försök att hjälpa personen. Man har helt enkelt amputerat foten. Den andra foten har som sagt varit bara stumpar här. Men är tyvärr inte bevarade tårna. Här är mellan fotens ben. Men den har varit liksom helt på det här sättet som vi såg hos mannen. Det vill säga naglarna har suttit som små pickar bara. Den andra har varit på en stump. Den tredje sjukdomen, infektionssjukdomen som vi ser i skelettmaterial, det är ju syfilis. Och det är en väldigt omdiskuterad sjukdom när det gäller tiden. För när kommer den till Europa? Eller när visar den sig i Europa, kanske man ska snarare säga. Många är av den åsikten, forskare, att den kommer från Amerika. Där man känner till att den fanns. Dock i en annan form. Jag har haft en hel del skelett från medeltida gravar. Och ingen av dem visar på något belägg som skulle indikera att den är här före Columbus återvänder med sin besättning från Amerika. Så jag tillhör den forskargruppen som tror att den kommer med spridning från Amerika. Och ni kan se här då, här är en kvinna. Hela pannan har varit deformerad, sårig och har varit var. Det är därför det är så knöligt. Ni ser lite bättre på det här sättet. Säkerligen har hon haft ett huvud som har växt sig långt fram. Men tyvärr har hon inte kunnat följa sin sjukdom. För hon har även haft det i ansiktet, ser ni. Här vid överkäken. Det är 1700-tal. 1700-talet var den här sjukdomen ganska utbredd. Det resulterade i att den som blev påträffad med sjukdomen fick inte vara kvar i socknen. Den blev helt enkelt förvisad därifrån och visste ju inte riktigt var den skulle ta vägen. Därför det fanns ju ingen annan socken egentligen som ville ha den. Ofta tog de sig in till städerna. Ett annat fall. Vi ser här. Det kallas för levetiska usurer, de här förändringarna man ser på skallen. Och fingrarna ser ni också mellan handens ben är helt förstörda. Som är karaktäristiskt är de här förändringarna på kraniet. Men också förändringar på skenbenen. Det händer ibland att vi ser personer som bara har förändringar på skenbenen. Och då kan vi inte vara säkra på att det är syfilis. Det finns nämligen benmärgsinflammationer som också kan avsätta liknande spår. Så man bör ha flera olika ben för att flera olika ben som är drabbade för att kunna veta att det säkert är den här sjukdomen. Ser ni också. Buckliga. Förmodligen varit fulla med sår. Längre fram i tiden så har man behandlat det med kvicksilverkurer. Det stora problemet var bara att man hade inte koll på hur mycket behandling man kunde ge. Så att det fanns ju flera stycken som inte överlevde sina behandlingar. Men det fanns också de som överlevde de här sjukdomarna och att läkte ut det helt enkelt. Så här ser syfilis ut på levande personer. Det är en plansch. Ni ser att det kan sitta på alla möjliga ställen på kroppen. Kommer vi till 1300-talet. Eller egentligen så är vi kanske först på 500-talet. När vi i Europa drabbas av den så kallade justinianska pesten. Men på 1300-talet är det den pest som vi kanske ändå
gemene man känner mest till, det vill säga digerdöden, den som kom till Sverige omkring 1350. Och det här är då en pestbakterie. Här ser vi en karta över hur den här sjukdomen spred sig och hur den fanns på olika ställen i Europa den här tiden. Hur många som drabbades och hur många som dog av den, det har vi inte riktigt grepp om. Det har diskuterats om allt ifrån 30 till 50 till 70%. Det beror på lite grann vilken typ av pest man drabbas av. Rättare sagt, det är samma pest. Men man kan antingen drabbas av böldpest, den kan man överleva. Eller blodpest och lungpest. Och lungpest, den överlever man inte. Och inte heller blodpest. Så att diskussionen är mycket kring hur många var det som drabbades. Hur illa råkade vi ut. Både här i Sverige och i Europa i övrigt. Jag har jobbat med detta i ett projekt där vi skulle ta reda på om de som nu överlevde pesten, när det blev färre kvar, om de fick det bättre ställt, eftersom det var, kan man säga, lite överbefolkat i Europa före pesten. Det är vad man tror i alla fall. Så vi undersökte hälsan baserat framförallt på kroppslängden, om den förändrades före respektive efter digerdöden. Och hur skulle jag då kunna se vilka som, alltså både när, vilka skelett som hör till vilken period? Och det är alltså otroligt svårt. Vid den här tiden, så, trots att det är så många som dör, så begraver man folk på de ordinarie kyrkogårdarna med stor sannolikhet. Så att det vi kan spåra då här i Lund, har vi tagit en ruta. Då kan man se här att det är väldigt få personer som dör i början, alltså då från 1000-talet och framåt. Men sen när vi kommer till till en period, ser vi att det blir väldigt många döda helt plötsligt. Där tror vi att vi har fångat dem som kanske dog i digerdöden. För sen efter det så minskar antalet gravlagda igen. Och, andra tecken på att spår efter digerdöden, det är när man finner det här sättet, det här är Skänninge, har man flera personer begravda tillsammans på kyrkogården. Det är 3 barn. Och här som ni ser, det här är Helgeandsholmen i Stockholm, ligger de oerhört tätt. Eller helt enkelt i diken. Här har vi också, man ser bara 3, men det är 5 personer som ligger rad, kloss in på varandra. Digerdöden, den kom ju som sagt var 1350, men vet att det är flera vågor däremellan. Eller därefter menar jag. Och sen 1710 så kommer den sista omgången av pesten till Sverige. Då har vi haft ungefär 20 vågor av den här pesten i vårt land och runt omkring i Europa. Och man gör allt, nu känner man ju till vad det är för en sjukdom. Och man gör allt för att förhindra att den kommer in. Man stoppar fartyg, man har pass för folk som kommer från områden som är smittade. Men ändå så lyckas en båt med soldater ta sig härifrån och till Stockholm. Och sen på relativt kort tid så är smittan ute. Man vill från myndigheternas sida inte tro att det är detta och att det är så pass allvarligt. Men så småningom så måste man erkänna att det är på det sättet. För 20 år sedan är det väl, så gjordes faktiskt en undersökning av en pestsjukvård i Sverige från tiden 1710. Detta är från Olofström i Blekinge.
Och man skulle göra ut skolgården här, parkeringsplatser. Och ni ser små svarta fläckar. Och även det här området, det skulle bli ett garage för en privatperson. Det är alltså gravar. Ni ser så ligger, ändå så ligger de separat. Då är det, finns alltså gravar, finns dubbelgravar och där finns enkelgravar. Och 1350 när pesten härjar, då är det fortfarande så att alla begravs i ordinarie kyrkogårdar med största sannolikhet. Åtminstone så har vi aldrig någonsin påträffat en separat pestkyrkogård. Inte heller England som drabbades väldigt illa finns det separata pestkyrkogårdar. Man la dem i anslutningen till vanliga kyrkogårdar i långa diken. Men 1710 då lägger man också pestens offer på de vanliga kyrkogårdarna till att börja med. Men så småningom så blir de helt enkelt överfulla. Så i november 1710 då kommer det förordningar att nu måste man frångå detta och begrava dem i närmaste backe. Och det var inte alltid att det fanns präster som kunde närvara eller gravgrävare. Så ibland så fick säkerligen anhöriga själva begrava sina döda. I samband med den här studien av digeröden och pesten, digeröden 1350 och pesten, så gjorde jag också en undersökning av hur den här sjukdomen spred sig. Min kollega hade gjort en sådan studie i Skåne och jag tittade på Östergötland som hade väldigt bra kyrkoböcker. Och nu vet jag inte om man kan se det, men här är landskapet fritt. Det har inte kommit någon ännu. Jag ska säga det också att det är en fiskargumma från Stockholm som tar sig ner till Sankt Annas skärgård som börjar med smittningen av befolkningen här. Och det första är den här lilla socknen som kommer. Det här röda som ni ser då är hur pesten sprider sig, hur socknen drabbas. Efterhand som de då har varit drabbade så har jag gjort de gröna så ni ser hur sjukdomen helt enkelt förflyttar sig. Så småningom så ser vi att större delen av Östergötland har varit drabbat. Här kan vi se då mörkgröna ytorna i alla de socknar, samlingar som hade haft där pesten hade varit. De ljusgröna områdena, de som inte drabbades. Och det kan man ju ställa sig frågan, varför drabbades inte alla? Ja, då har jag funderat på, en del av de här ljusgröna områdena har drabbats av epidemier innan 1708 och 1709. Helt andra epidemier, förmodligen rödsot. Så det var redan liksom en förminskad befolkning och många av de svaga hade strukit med. Jag ska säga också det att de vita områdena, de som jag inte vet någonting om, för kyrkoböckerna har brunnit. Och här kan vi då se det här röda markeringarna. Det ljusröda, där är det 1-3 gånger den normala dödligheten. Det är lite mera mer rosa eller orange här, är 1-15 gånger vanligare. Och mörkröda är 15 gånger högre dödlighet än normalt. I vissa socknar var det 80% som strök med. Men jag tittade på en kyrkobok från Danmark som hade haft pesten 1656. Så fanns det väldigt mycket uppgifter om enskilda personer. Och jag tyckte det var rörande att läsa. Så jag har två stycken fall här jag tänkte beskriva. Den ena är en man, Sören Hansson. Han mister halva sin familj. Hustru och 5 barn av 10 i pesten. Det gör han 2 månader.
Frans Jensen förlorar 5 söner, 2 döttrar. 3 månader från mitten av april, mitten av juli, så kastas hans familj alltså mellan hopp och förtvivlan genom att de drabbas med jämna mellanrum. Och naturligtvis så tänker jag, de måste väl ändå tänka att nej, nu är vi så illa drabbade, nu kan vi inte bli drabbade igen. Men återigen så drabbas de helt enkelt. Han har också tidigare förlorat både barn och hustru i andra sammanhang. På 1700-talet så är det ju också så att Sverige och andra delar av Europa, den större delen av Europa, drabbas i omgångar av smittkoppor. Det har jag inte tagit upp närmare här. Men däremot så tänkte jag ta 2 stycken andra epidemier till. Och det ena är koleran. Den kommer till Sverige 1834 och den kommer till Göteborg. Och sen sprider den sig över delar av Sverige, inte hela Sverige. Det är ju en vattenburen och matburen sjukdom. Det här är den man, John Snow, som kom underfund med hur man skulle kunna förhindra spridningen av just kolera. Och det var så att han är från London och han såg att Londonborna tog ju sitt vatten från Themsen. Och han lät helt enkelt Broad Street stänga av den vattenpumpen. Vilket resulterade i att smittan där runt omkring upphörde. Och på så vis så kunde han förstå att sjukdomen var vattenburen. Och det gjorde ju jättemycket sen för att kunna förhindra smitta framöver. Även om det kom flera omgångar till. Och åker man till London när corona har gett sig, så kan man faktiskt gå och se platsen där pumpen stod. Helt enkelt. Den finns där fortfarande idag. Den tredje sjukdomen jag tänkte ta upp, det är ju då spanska sjukan. Och många av de som är i min ålder, 60, de har säkert någon enstaka släkting som har drabbats. Det drabbade ju framförallt, det var ju en influensaepidemi. Den drabbade framförallt unga människor mellan 20 och 40. Även om även yngre drabbades och även äldre också. Men väldigt många unga människor strök med. På det sättet kunde det se ut då när spanska sjukan kom. Den kom enligt uppgifter till Skåne den 5 juli 1918. Den 9 juli redan fanns den i Boden. Så den var en otroligt smittsam sjukdom och skördade väldigt många dödsoffer. Lite olika uppgifter om hur många i Sverige som drabbades, men jag har sett uppgifter på mellan 35 och 40 000 som inte klarade helt enkelt det. Orsaken var det att de fick ju det var en virus, så de fick först en lunginflammation och sen så fick de bakterier i det, och det var det som gjorde att kroppens eget immunförsvar vände sig mot personen, och så dog de på ganska kort tid. Det rörde sig om dagar. Ja, det var det jag tänkte berätta. Jättespännande, Caroline. Fantastiskt spännande till och med. Det har kommit in massa frågor och det har varit lite diskussioner här i chatten. Framförallt har man pratat väldigt mycket om vad är det för smittorisk för arkeologer som gräver ut sjukdomar från förr i tiden. Ska man vara rädd eller? Nej. Nej, man ska inte vara rädd. Den sjukdom som har störst chans att klara sig, det är tuberkulos. Den har ett väldigt tjockt hölje, men den lever bara, alltså kan ligga latent under mycket speciella omständigheter. Det ska vara lagom värme och så vidare och torrt. Så att min pappa som då var läkare, han sa till min mamma när de hade flyttat till en ny lägenhet och hon började städa. Usch, så han städade inte bakom elementet där. Man vet aldrig vad som kan finnas. Men detta är ju länge sedan.
Och nu mera så är ju den större delen av befolkningen vaccinerad som är lite äldre. Och vi har fall, det kommer in med jämna mellanrum eller blossar upp. Och för ett antal år sedan så var det ju så att äldre människor som kanske var då i 80-årsåldern, säger 30-40 år tillbaka i tiden, 30 år tillbaka i alla fall i tiden, de kunde ha den liggande latent och så kunde den blossa upp igen. Men min generation, vi är ju vaccinerade och det finns ingen risk för att man drabbas om man är ute och gräver. Antrax, om det skulle vara något utbrott och att man har begravt djur, ja. Men jag tror inte att den risken är överhängande. Men ingen av de andra sjukdomarna överlever på det sättet. Och det känns skönt att höra. Ja. Mm. Sen fick vi lite frågor när du pratade om lepra. Dels om lepra är den minst smittosamma farsoten, kan man säga så? Ja, det är helt rätt. Helt korrekt. Det kräver väldigt, väldigt mycket för att bli smittad av det. Och vi som lever på det här sättet som vi lever här med gott immunförsvar och så vidare. Det kräver åratal för att alltså om vårt immunförsvar sänks något och mycket, mycket kontakt. Den är inte alls smittsam. Okej, men det är också bra. I samma frågestund där så började dyka upp fråga om proteser. Har man hittat proteser och när börjar man använda proteser? Ja, det börjar man använda ganska tidigt. Träproteser till exempel. Jag har inte haft i något material, men jag vet att i England från slutet av 1700-talet har jag sett material med proteser. Mm. Och det är ju då under goda omständigheter de har bevarats helt enkelt och legat i kistor. Däremot tandproteser har påträffats här i Sverige. Bland annat vid det är någon plats utanför Uppsala, just nu har jag glömt vad den heter. Men där har jag en kollega som har visat en jättefin bild på en person, det var en man som antagligen hade jag kanske har slagit ut tänderna eller så. Och sen så har man trätt på antingen, kommer inte ihåg, var hans egna tänder på guldtråd. Och sen har man borrat i de andra tänderna och sen har man fäst de här tänderna på det här. Så tandproteser har funnits väldigt, väldigt länge. Mm. Det var 1700-tal det. Men jag har inte sett, ni tänker på den här leprasjuka till exempel. Jag har ju också folk som är amputerade. De har ju säkerligen haft någon form av träben eller någonting sånt. Men det har inte bevarats. Ja, sen har vi haft lite kommentarer om att man verkar vara tuffare förr i tiden. Man verkar ha genomlidit en hel del saker om man ser på dina bilder. Ja. Det har kommit in någon fråga också. Man kan tänka sig vid stora skallskador. Kan man tro att man har blivit personlighetsförändrad efter sådana här saker? Kan man misstänka den typen av påföljd? Ja, det är jätteintressant. Jag har ju funderat mycket på detta. För att jag har ju i de materialet gått igenom ganska många med väldigt stora skallskador. De jag visade var inte på något sätt de mest allvarliga. Som har läkt och som man har överlevt. Jag har sökt pengar tillsammans med en professor i neurokirurgi nu. Inte för att jag vet om jag får några pengar. Men om jag skulle få pengar, så ska vi samarbeta kring detta. För han är expert på just vilka men har de här personerna haft efter de här skallskadorna. Det kan vara allt ifrån epilepsi, att de var desorienterade, minnesförluster. Det beror på helt och hållet var skallskadan sitter ju. Och då behöver man en expert på området. Och beroende på hur djupt in den har gått och så vidare. Som kan detta. Så om jag skulle ha turen att få pengar så kan jag svara på den här frågan om kanske 3 år. Då är du välkommen tillbaka till oss och svara på frågan om du får pengar. Det finns några om här, men det låter otroligt spännande faktiskt. Sen så kom det in frågor kring kolera också. Man undrar hur det syns i skelettet om man får kolera. Nej, det syns inte. Man dör allt ifrån efter några timmar kanske till något dygn.
Så det hinner inte göra några förändringar alls där. Det gör det inte. Kolera finns ju också idag. Och åker man utomlands och till sådana områden så ska man ju ta medicin. Det finns både vaccin i alltså form av spruta och det finns oralt vaccin. Det skyddar inte fullt ut på något sätt och vis. Men vi hade nog förmodligen klarat oss med vårt immunförsvar ändå. Ja. Och när på försvaret om frågan om att man var tuffare. Ja, det tänker jag på jätteofta. Det är inga mesar de här människorna. Det är inga klagomånsar. Det är personer som har liksom, ja, man kan se hur de har tagit sig fram. Jag tänker ofta på den här stackars mannen som fick en fraktur ovan knät. Och där man försökte hjälpa honom. Och sen så gick det aldrig att räta ut benet. Alltså bara tanken på detta att aldrig mer kunna liksom stödja på sitt ben utan få gå med det bakåt böjt. Ja, den doktorn skulle man ju vara jätteförbaskad på. Men, ja, det skulle om det nu var någon. Men de har varit sega. Jag brukar säga det att det är sega individer. En av mina största intressen med det här med hälsa har ju varit och är hur gammal man blev. För att det är ju så att våra osteologiska metoder har under mycket, mycket lång tid varit svåra att göra så att man kan komma åt hur gamla blev människor och hur många blev gamla. Men nu är nya metoder på ingång. Forskare från Tyskland, Danmark, USA som har under en lång period, 10 år, undersökt, alltså analyserat material där man visste åldern. Så min förhoppning är att, jag har provat det på Vreta, att vi kommer att komma åt de gamla individerna. Och jag kan ju se i mitt material det här med lårbenshalsfrakturer, de existerar. De är inte många, men de existerar. Mm. Det som jag säger att de människor som idag är sega, inte blir sjuka eller blir sjuka och klarar det och ja, rent mentalt också är starka. Den kan man säga... Det här är min idé, att den gruppen som överlever och klarar sig och blir riktigt gamla, de fanns också förr. Mm. Det, krutgummor och krutgubbar har, tror jag, alltid funnits. Ja, ja men det låter tryggt att höra. Hoppas man att man får tillhöra den gruppen i sånt fall. Ja. Vi har fått fråga om trepanering också. Ja. Hur ofta ser du det? Är det utbrett eller är det bara att man hör om det? Ja, alltså i början var det så att när vi hittade såna här lite cirkulära fördjupningar på kranierna och även då, vad ska man säga, på sidan. Jag hade en kollega i Danmark som ägnade sig mycket åt detta, även från stenålder och framåt. Så då var vi ganska övertygade om att det var trepaneringar och att liksom, ja, precis som i Sydamerika där de lite klassiska trepaneringarna är vanligt förekommande. Man kan se dem ordentligt och tydligt. Men efterhand som tiden gick och hon kom i kontakt med folk som hade jobbat mycket med detta. Så tror man snarare att det är så att trepaneringar har inte varit särskilt vanliga i den bemärkelsen. Att man på en person som inte har en skallskada har gjort ett ingrepp. Däremot, så om en person har fått en skallskada så förekommer det att man har plockat bort den liksom skadade benbiten och sen har det ju läkt. Och det var det vi också ofta såg. Så att trepaneringar i den bemärkelsen att man gått in och borrat och så vidare, då får vi nog gå till 1600-talet när det kommer sådana. Jag tror inte vi har några riktigt bra exempel från förhistorisk tid och medeltid faktiskt. Okej. Okay. Jättespännande, Caroline. Sen så kommer ju naturligtvis frågan också upp om corona. Hur är din syn på det? Kommer vi se spår efter det här i framtiden? Inte på skelettet. Men man blir ju skickligare och skickligare att via DNA kunna spåra sjukdomar. Både bakteriella och... jag vet inte, man har ju sett på de här... På Spetsbergen har man kunnat spåra spanska sjukan. Men virus är ju svårare. Att
det ska mycket till för att man ska kunna hitta det. Man har hittat smittkopps, det är ju ett virus. Man har hittat det länge tillbaka i tiden. Det finns en mycket färsk artikel som min kollega har varit med och producerat. Det är från järnålder. Vi vet dock inte vilken typ av smittkoppor det var. Var det en smittkopps alltså som gav som var dödlig eller som resulterade i svår sjukdom eller så, det vet vi inte. Så när det gäller corona, ja, skulle man säga så här, man kan ju naturligtvis se att helt plötsligt så har vi en annan typ av demografi bland de som har avlidit. Man har många, många fler äldre på en kortare tid. Jag tror att om man, när vi är liksom ridit ut den här epidemin, så kommer vi säkert ha en annan typ av kunskap och svar på alla de här frågorna. Men ja, skulle du frågat mig för ett år sedan, så jag trodde faktiskt inte att vi skulle drabbas så illa, så att det var så många. Men vi har många gamla i det här landet. Det är karaktäristiskt också. Vi är lite sköra när vi får den här typen av virus som vi inte alls... Ingen var ju beredd på det här. Ingen kände till hur det skulle kunna drabbas. Och speciellt de som bärare av sjukdomen utan att man har några som helst symptom. Mm. Så att... kan svara på om man med DNA skulle kunna detektera den i skelettmaterial som är att säga 1000 år gamla. Jag vet bara att det är mycket, mycket svårare att hitta sjukdomar med DNA än vad vi har hittills trott. Alltså man kan säga så här, och bakterie-DNA är ändå lättare, och man kan ha många skelett med både tuberkulos, de klassiska, typiska förändringarna, och med lepra, oerhört klara fall. Ändå hittar vi inga spår av bakterier. Intressant. Ja. Så det är svårare. Annars skulle man kunna tänka sig till exempel att efterhand som DNA-analyserna blir billigare, kunna screena jättestora mängder skelett och få en väldigt bra frekvens på hur många var sjuka utan att ha fått det i skelettet till exempel. Inte minst när det gäller tuberkulos. Men det kommer säkert att komma många fler fall än vad vi kan se. Men det är nog mycket, mycket svårare än vad vi tror. Ja. Än så länge. Men allt går ju framåt. Vi får lämna det till framtiden kanske. Ja. Ja, men jättespännande. Det har varit en otroligt underhållande kväll. Spännande att se alla dessa lite fruktansvärda bilderna. Vi har lärt oss mycket allihopa, tror jag. Så vi vill tacka dig varmt för att du kom hit ikväll, Caroline. Och vi hoppas få se dig här igen. Ja. Kanske om 3 år så får vi se fortsättningen på Gaskom, en eventuellt ny forskning om det blir några pengar. Vi håller tummarna allihopa. Så stort tack för ikväll. Jättetrevligt. Mm. Och för er som varit med och lyssnat, jättekul att ni valde att tillbringa kvällen med oss. Och välkomna tillbaka. Nu kan jag pusha för ett par föreläsningar igen innan ni släpps iväg. Och då är det nästa föreläsning den 25 mars. Då är det Martin Rundqvist som lär oss allt om vändeltid. Sen har vi den 1 april. Då kommer Tommy Kosela och Tora Wall och pratar vårdtraditioner. Nu ska vi se om jag säger rätt datum. Den 6 april så är det nästa avsnitt på Dåtidsredaktionen. Och då har vi Jonathan Lindström här. Och däremellan så kommer påsken. Och då är det massa roligheter som händer. Så gilla oss på Facebook, följ oss på Facebook och Instagram, så får ni veta allt det här. Så stort tack för ikväll, ta hand om er där ute. Återigen, tack så mycket Caroline. Tack. Välkomna själv. Tillbaka. Hej! Tack, hej!